Hej allihopa och välkomna tillbaka ska ni vara till Lego City Undercover. Det är jag som är Pattan och i det här avsnittet så ska Chase McCain få träna i en dojo. Han ska bli bättre på sina kampsporter, eller sin kampsport, han kanske har flera eller en, jag vet inte, det får vi se. Han kanske lär sig någon ny drakens väg eller någonting, jag vet inte, vi får se. Men innan det så ska sprängar Chase här, han ska göra någonting. Vi ska plocka fram en liten dynamitstrak här. Jag hade ingen aning om att den här fanns här förrän jag startade det här avsnittet. Och jag kan faktiskt spränga den här lådan. Och vad får jag då? Förmodligen kanske någon sån där regnbågsfärgad kloss. En röd kloss. Jag fick en röd kloss. Data scan upgrade clues. Okej. Det var spännande. Men det som jag är mest sugen på, det är någonting att spränga som finns här borta. Och vad är det, kan man tänka sig? Jo, det är någonting alldeles extra som finns där borta. Hopp, hopp, och hej, och hoppa här. Jag vet inte om den här går på tid eller någonting, men det verkar inte gå på tid. Men det finns en grej här uppe som jag verkligen vill spränga. Efter förra mötet i det förra avsnittet. Det är Rex Furys staty! Skadoosh! Ja, äntligen! Gud! Vad jag ville göra det där. Jag ville verkligen spränga bort den där rackaren efter att han gav mig på nöten i förra avsnittet. Men jag undrar vad den här gröna ska vara för någonting. Kanske det ser ut som en, antingen ska jag hoppa ett glidflyg eller så ska ett utkikstorn eller någonting. Någonting spännande. Någonting som jag definitivt tror och känner på mig, det att ni har fullständig koll på. Vad var det där? Vad var det där? Jag såg ett litet handtag, men jag kanske måste vara en starkare tjej som jag hoppar ner här. Kan du göra någonting här? Nej, jag ska vara Rex Fury för det. Men det här är ologiskt. Det är Rex Fury är där inne. Vad är det här? Va? Ologiskt. Mycket ologiskt. All right. Det som jag ska göra nu är att ta mig till dojoen, och den är här. Och så det var inte speciellt långt. Jag skulle egentligen haft en platta för att bygga ett fordon. Men här finns det en liten bil. Jag tror jag lånar den här. Det går jättelångsamt! Det här är inte... Här får man bara köra 30. Det här är inte en offroad-bil. Det är en sak som är säker. Vänta, vad var det här? Vad var det här jag såg? Ha! Titta här. Åh, hej! Kan inte missa de där sakerna. Titta, här fanns det mer. Det här, eftersom att jag hittar så här mycket på vägen, så betyder det bara en sak, och det är att jag kommer, måste, eller få äran att bygga upp någonting. Vänd dig om. Jag kommer få äran att bygga någonting kul. Byta till dig. Wow, det är två stycken stora. Nice. Nej, vänta, den här gröna måste vara en trädgårdsmästare. Jag ska säkert vattna. Och när vattnet kan ta mig hit upp. Jag tar mig hit upp nu. Tusan. All right. Den gröna är säkert en... Nähä. Det kan vara så att den gröna är en trädgårdsmästare. För det borde vara ett yrke som han faktiskt skulle kunna ha. Nu fick jag den där i alla fall. Nu har jag ju massor. Herregud, jag kan bygga. Hopp in. Backa. Och så ska vi köra framåt. Nej, men titta här. Någon som väntar på mig här. Jag tar mig inte speciellt långt överhuvudtaget. Det är alltid någonting som kommer i vägen. Som jag måste göra. Dit upp vill jag också. Men det är jag... Det kanske är om jag tar bilen. Så om jag hoppar in här. Jag ser dojoen där. Det ser lite såhär ninjago ut över det hela. Så jag hoppar ur här. Om jag hoppar så. Och här. Hörru, du ska hoppa! Kan inte du hoppa från biltaket? Skämtar du med mig? Kan du hoppa då? Nej, ingen kan hoppa från biltaket. Ja, det var ju surt. Då tar jag mig inte upp den där vägen. Det kanske gör det på något annat sätt, men det struntar jag i. Nu vill jag åka till dojoen. Här har jag ju en platta. Den måste jag bygga, nu är den ändå här. Alltså det händer alltid någonting när jag ska börja. Men det här är inte... Vad är det här för någonting? Nej, vad coolt, ett hopp! Nej, vad spännande! Det där var jättekult. Duke Huckleberry!
Det här var jättehäftigt. Okej, jag har den där, vänta. Vad händer där? Varför visar den där? Buggade speltur? Nej. Den visade någonting där borta. Det vet, jag vet inte riktigt varför. Men jag såg i alla fall ingenting. Hoppa in i bilen nu. Vi ska till dojoen. Ja, vi har inte en till. Okej, jag bygger den här också. Nej, ända är fart nu. Jag har massor av pengar. Jag är 58 000! Herregud, jag har massor av pengar. All right. Äntligen. Nu vill jag vill ha en bättre bil. Vigilant. Nu kan jag äntligen göra min Vigilant. Jag vill ha den. Snälla. Jag vill plocka fram den. Inte den. Nej, men vart tog det vägen? Vad tusen? Va? Ah. Nej, vänta. Emergency. Nu ser jag. Det är ju... Emergency måste det vara. Jag missade helt och hållet att jag har olika kategorier. Här har vi Vigilant. Nice. Och där har vi en annan. Detainer. Vill jag ha en Detainer? Den är cool. Eller vill jag ha en Vigilant? Ah, den kändes lite coolare. Vigilant, jag väljer dig. Och jag vill ha... Det var till lila. Jag tänkte egentligen inte ha lila, men det blev lila. Wow, vad stor den var. Vad cool. Den här var ju riktigt cool. Hopp. Så sjukt nice. Ja, men vilken... Alltså, ja, det här var nice. Wow. Nej, ska jag hoppa till dojoen? Du måste skämta med mig. Okej, jag ska bygga en bro. 30 000! Är du galen? Det var sjukt dyrt. Nu har jag typ tappat allting. Tänk om jag hade spenderat alla pengar. Då hade jag varit tvungen att leta. Leta massa pengar. Det hade jag inte velat göra. Jag fick en guldkloss. Wow. Hoppa ut. Ta de här. Karate guy. Karatesnubben. Ja, då är det karate. Då är det det vi ska lära oss. Jag ska se. Det måste vara här uppe. Okay. Jag tror jag kör hela vägen upp. Nähe du. Det gör vi inte alls det. Här ser jag någonting. Vad ser jag här? Ah! Titta här. Titta vad jag hittar här. Kom igen, Chase! Varför? Okej, det där får jag ta en annan gång. Jag har inte tid med det just nu. Jag har andra saker för mig då. Eller ska jag hoppa härifrån? Nej. Nej, jag struntar i bilen. Jag springer upp till karatestället. Det borde vara karate. Ja, dojo. Spännande med en dojo faktiskt. Det är bara gruvsnubbar som vet hur man kan använda dynamit. Ja, det har jag märkt faktiskt. Det hade jag kunnat få veta tidigare. Och man kan spränga silver saker så länge det finns en liten tunna bredvid så man kan stoppa den lite. Varför är det en kran på? En kung fu guru? Är han en kung fu guru / rörmokare? Vilken snubbe. Wow, vad coolt ställe. Det här känns ju verkligen Ninjago. Okej, den ska öppnas. Är det här en byggplatta? Det här måste vara en byggplatta. Hur mycket kostar det att bygga på den här plattan? 40 000! Jesus, det är jättedyrt. Det är sjukt dyrt. Vad ska jag göra här då? Get ready, vad är det här? Aha. Det är ett sånt här spel. Oh, hej. Så. Och så. All right, det var jättelätt. Det tackar jag för. Vad får jag då? En raket. En raket, vad ska jag göra med den? Här ska jag sätta den. Okej. Okay. Nej, det var ju blev en bild av en karatesnubbe. Vad spännande. Vad fick jag där? Ooh, det här.
10 000 direkt. På en gång. Jag tror jag väljer att ha gruvgrävaren. Min lilla miner. Bara för att han är så duktig på att slå sönder saker. Kanske slå sönder de här. Det kan jag göra. Nej, det var inte meningen. Maybe a little teeny weeny piece of... Är det där han som är min tränare? Här borde jag kunna hoppa upp. Nej, jag kan inte hoppa upp där. Jag ska springa bort någonting. Det såg jag ju. Jag ska springa bort en bit av stolpen där så jag kan hoppa upp hela vägen. Jo, visst måste det vara. Det måste vara så. Aha, nu är jag med. De här ska, kan jag sända dem. Här kan jag bygga. Vad bygga då? En sån här grej där jag ska träna på mina slag. En av tre. Okej. Okay. En av tre. Då ska jag ha två till alltså. Det är ganska logiskt. Jag tror att jag tar och börjar söka här med Chase. Alltså, jag älskar den musiken. Detektivmusiken. Detektiv Chase. Varför vill du inte lysa? Där. Vad finns det här under då? En till raket. Trevligt. Vad spännande. Det åkte igång gången. Där kommer dynamit. Tackar. Jag trodde jag skulle få en automat. Men det fick jag inte. Men jag fick en peng i alla fall. Eller en sån här. Nu har vi faktiskt att jag kan bygga. Men jag vill bara spränga den här först. Jag behöver inte göra den sista. Men den här vill jag göra. Och hopp, och hopp, och hopp, och hopp. Ska byta till Chase. Skjuta den där. Nej, du ska dra. Inte någonting annat. Det verkar vara massa saker där uppe också. Kom igen, Chase. Så svårt är det inte. Du är stark. Och inte hoppa ner. Det här. Han ska bara gå här, eller? Nej. Jag vill hoppa hit. Vad jag använder de här till? Är det här en raket också? Nej, det var det inte. Här har en peng som är värd jättemycket. Finns det någonting bakom? Nej, det gjorde det inte. Ingenting bakom. Ja, det var tråkigt. Synd för dig. Mest synd för mig som inte fick någonting. Den här kan jag förstöra, draken. Då kan jag ta mig upp här igen. Den där, åh, titta, en sån här raketsak. Den togs inte någonstans. Kan jag? Aha! Vad spännande. Vad gör jag här då? Elden. Nu blir det mycket eld. Och det blev en fackla. Och facklan ska ta hit bort. Jättemånga saker att göra. Så. Och så. Och där får jag den. Jag kände lika bra att jag tar den här sista grejen. Bara för sakens skull. Hoppa ner här. Nu är det en till då. Det måste vara en till. Jag vill ha en gubb. Nähä. Jag fick inte en 10 000. Men du måste skoja med mig. Nej, jag struntar i den där. Nu ska vi bygga. Dags att bygga, för jag har alla pengar jag behöver. Till alla klassar. Wow, vad häftigt. Är det en drake? Det är en drake. Nej, men vad cool. Den där var riktigt häftig. Kan jag få rida på den? Åh, snälla, säg att jag får rida på den. Jaha. Nyckeln var i skulpturen. Men jag vill rida på den här. Jag vill ju rida på den. Jag vill ju vara Ninjago. Okej. Okay. Lås upp. Hoppa in. Dags att träna. Fast jag har ju som ändå tränat ganska bra, tycker jag. Men nu ska jag träffa mästaren. None of these guys look like a berry to me. Maybe there's a bell I have to ring for service. All right. Det måste vara så att den här gröna, det är alltså en typ som en trädgårdsmästare. Det borde vara så. De här kan jag inte göra någonting med. Trädgårdsmästare, eller kanske är liksom en sensei som använder sig, som är, har gröna fingrar.
verkar inte finnas så mycket här. Nej, då får jag helt enkelt ta den här klubban. Och så ska vi slå på gonggongen. Sjukt bra. Nu borde jag kalla på honom. Är det där? I'm here to see Barry. Är det där Barry? What? Welcome to learn kung fu while you sleep. Relax. Sitta med hörlurar. The end. Va? Vad hände där? Så jag lärde mig kung fu nu. Och jag är rörmockare. En kung fu rörmockare. Wow, det här är nice. Kom igen, Barry. Visa kung fu. Okej. Han fick smisk. KO. Har jag lärt någonting nu? Jag vill bli bättre på kung fu. I should start you off against a few of my students. Ja, nu är det lite fight. Look deep within yourself to find your hidden potential. Okay. Jag ska hitta min gömda potential och slåss mot hans elever. Det här blir ju perfekt. All right. Vad ska jag göra då? Okej. Not bad. Ska jag bara kasta? Så? Och vem har inte blivit kastad? Du har inte blivit kastad. Ja. Okej. Okay. Det där var ju, jag hade hoppats på någonting lite häftigare, typ så knapp kombination, typ så XA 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 YB någonting. Jag vet inte. Vad ska vi hitta på nu då? Ska vi fortsätta? Okej, när han slår ska jag trycka i. Okej. Okej, kom igen då. Ja, men yes. Hörru. Skita. Så. Vem fler ska komma? Hopp. Och hopp. När de attackerar så kan man trycka på I för att göra en counterattack, en motattack. Det har jag nog aldrig tänkt på. Jag tror att jag har sett att det har stått I någon gång när jag har fightats tidigare, men jag har aldrig tänkt på det. Vad ska jag göra nu då? Nu ska jag ta tag i han. Ja! Nice! Var någonstans kan kasta han då? Där. Try throwing them into each other. Hej! Nej, vänta nu. Hör du? Inget dumheter nu. Jag ska plocka upp dig. Jag vill plocka upp dig. Did you leave the oven on? Så. Det här var ju bra som helst. Vem till vill åka på en åktur? Det här är Circus Chase. Circus Chase är I stan. Jag ska visa dig någonting extraordinärt. Jag kan kasta det på dig. Du sitter där och har alldeles för tråkigt. All right. Men det här var faktiskt riktigt bra. Det här är nog första gången i ett Lego-spel som man har den här typen av combo, typ combo-attacker. Så lyfta upp, kasta på varandra och jag gillar det faktiskt. Det var smart. Jag ska grabba tag i dig. Okej. Okay. Man ska kasta det på. Kasta hit. Så. Okej. Då var du färdig. Ska jag prova nästa då. Okej, det här är sista. All right. Schmeck. Nej, han bara gick åt sidan. Jag lyfter upp dig. Ja. Easy peasy lemon squeezy. All right, fick jag ett karatebälte nu? Eller ett kung fu-bälte? Nej, var hans egna bälte? Okej, okay. Jättemärkligt. Men jag vill gärna gå ut och kolla. Det borde finnas en till sån här raketgrej som jag kan hitta. 46%. Nu missade jag faktiskt väldigt, väldigt mycket på den här banan. Men det var för att jag trodde att den här banan skulle vara sjukt mycket längre. Och jag tänkte att jag inte skulle hinna göra allting. Nu var den mycket, mycket kortare än vad jag hade väntat mig. Men det här är hur bra som helst. Då kan jag fara ut och undersöka lite grann.
Jag borde ju få Advanced Combat. Avancerad fighting stil upplåst. Jag vill inte göra om hela banan. Jag vill bara gå in. Are you busy? Does this have something to do with your favor for Ellie? Yes. Funny story. I volunteered to pick up the department's new state-of-the-art police truck for its unveiling at the station this afternoon. And you've been hijacked by some criminals, right? Wow! How did you know? Wait, what number am I thinking of? I'll give you a clue. It's 6. The truck, Frank? Oh, yeah. Well, they drove it around for a while, but we've stopped now. Det verkar vara en lastbil. When they were en truck driving, som foghorn, so I think verkar har försvunnit. Och den verkar vara nere i hamnen, kanske. Train track, okay. Så jag tror att det ska and when dit, we stopped, eller? I looked out the window and saw Krabby Cove. You! Ooh, vad är det här? They'll be right there. Nej! Okej. Nu ska jag se, var någonstans ska jag ta mig? Jag ska ta mig kalkylerbana. Jag ska ta mig dit. Jag ska ta mig till hamnen alltså. Men jag är inte riktigt mogen att gå dit än. Jag vill se. Jag trodde jag skulle hitta någonting spännande här. Okej, då vet jag i alla fall att här bak så finns det någonting intressant som jag ska använda typ trädgårdsmästaren till. Om det finns en trädgårdsmästare, det vet jag inte. Det kan ju i och för sig ni svara på. Finns det en trädgårdsmästare? Jag vill veta. Inte hoppa ner nu, Chase. Vad du än gör, inte hoppa ner. Vad du än gör, inte hoppa ner. Men här kan vi springa på väggen. Det är nice. Det var duktig. Jag skulle behöva ha lite mer klossar. Såna här... Där kan jag förstöra. De här guldfärgade... Inte guldfärgade, men de här flerfärgade klossarna som ger mig en massa byggklossar. Det behöver jag. Jag behöver mycket, mycket mer sådana. Vad finns det här nu då? Det är bara såna här gröna saker. Det måste vara en trädgårdsmästare. Jag vägrar nästan tro någonting annat. Okej, okay, hopp, hopp. Här ska jag... Oh, här ska jag använda en gonggong. Gardong! Vad får jag då? En av tre. Aha! Okej, okay, då borde det finnas... Det borde finnas fler gonggongar. Det var en gång som var en gonggong. Här kan man vara. Nej, inte så. Du ska dra. Dra ut drakens... Drakens vadå? Wow, vilket pengaregn! Inget mer. Nej, det var taskigt. Jag hade hoppats på mycket mer. Och här då? Nej. Kan jag... den här vägen ska gå? Nej, det verkar inte så. Det verkar inte så. Här är en tillgång. Den kan jag ta. Så. Och slurp. Jag tänker att jag borde kunna ta alla tre gånggångar. Jag borde få någonting riktigt nice för det, tycker jag. Två av tre. Då borde det vara så att nästa gånggång, den är här borta. Om man tittar på kartan, där är den ju. För tusan. Eller? Eller en längre bort, jag vet inte. Nej, här är en gånggång. Jag borde få en kostym eller någonting sånt, tycker jag. Ska man hoppa där kanske? Det kanske är ett hopp. Där kan jag klättra i alla fall. Hoppa här, hoppa där. Gånggång. Skadunk! 3 av 3, vilket betyder att jag får, vadå? Ett glädjeskutt. Ja! Det var där uppe. Vad var det för någonting då? Det är en snubbe. Ett ansikte, ett face. Någon. Jag tar de här pengarna. Jag tror att jag har 553 000. Det borde jag ändå klara mig ganska långt på. Bilarna var inte speciellt dyra att köpa. Karaktärerna kanske inte. Jag har vet inte om jag ens har köpt någon karaktär än. Har jag gjort det? Kan jag byta? Nej, jag kan inte byta här. Är det bara free play jag kan byta? Det kanske det är. Vem fick jag nu? Samurai Warrior! Nice! En samurai, vad trevligt! Vad spännande. Det vill jag ha. Jag vill ha en samurai. Nu borde jag hittat ta tag.
Ta tag i ett fordon. Dubbel upp. En volt. Om jag springer upp här så... Visst hade jag en byggplatta här någonstans? Det var precis här utanför. Då ska jag bygga en... Ska ta en vigilante den här gången. Nej, jag hade vigilante var den jag tog. Jag har ju en annan. Nej, men titta här! En fyrhjuling. Nice. Nej, wow! Hör du? Sorry, police business. Wow, den här var cool. Den har superfart. Men jag ska ta den. Det var inte meningen att sno din bil. Jag vill ta den som jag inte... Den som jag inte har kört. Jag ska se, den där. Detainer. Men hade jag några fler fordon? Nu ska jag se, där, compact. Det är bara en liten pumpkin. En liten pumpabil. Ah, jag tror att det blir en detainer faktiskt. Jag känner mig mest sugen på en detainer. Ska jag ha en röd? Nej, det är som en brandbil. Jag vill ha gul kanske. Eller? Jag vill ha blå. Grön. Guld. Nej. Vi tar en lila. Köp en lila. Asså, det är så sjukt när du kommer helikopter bara släpper min bil till mig. Det är som en... Som att få ett paket. Asså, den här var också stor. Jag gillar den här. Och den är också superboost. Nice. Wow. Den sladdade. Vänta nu. Tar jag mig hit upp nu? Hur tar jag mig dit? Jag måste ha en nyckel. Och här är hästen. Undrar om man kan rida häst? Här kan ju Chase vara i och för sig. Det borde man kunna göra. Man borde kunna ta och rida på en häst. Den fick jag. Ska jag kunna ta min här? Jag tycker att det borde kunna använda tjuv... Pengar måste jag. Jag tycker att det borde kunna använda tjuv... Tjuv-outfitten för att få bryta mig in. Men det verkar inte vara så. Det verkar som att jag måste ha någonting annat. Jag måste ha den här, trädgårdsmästaren. Om du är en trädgårdsmästare, det vet jag fortfarande inte. Alltså, jag har ingen aning. Så. Dags att köra. Nu ska vi se här. Jag ska bara tänka efter lite grann. Vart är jag ska? Jag ska hit ner till doxen. Och är det något annat ställe jag skulle kunna... Jag vet inte. Jag kör dit. Medan jag kör så... Vänta. Jag tänkte säga medan jag kör... Så tänkte jag säga att vi ska säga adjö, men... Jag hittade någonting annat här. Jag är väldigt... Jag tappar väldigt lätt fokus på huvuduppdraget. Och hittar en massa siduppdrag som jag tycker känns väldigt spännande. Vad hittar vi här då? Nej, här har jag varit en gång. Jag har ju varit här en gång, för tusan! Jag kommer ihåg det där. All right. Det jag skulle komma fram till, det var att det här är slutet för detta lilla avsnitt. Och med det vill jag säga tack så mycket för att du har tittat. Glöm inte bort att lämna en liten tumme upp. Får gärna skriva en liten kommentar. Och när man ändå håller på att tumma upp och kommenterar så kan man lämna en liten prenumeration. Om man inte redan prenumererar. Om man prenumererar så kan jag hoppa där. Om man prenumererar så kan man hoppa. Nej, man kan trycka på bjällran så att man får en direkt notis när det kommer nytt material här på kanalen. Woohoo! Yeah! Wow! Okej, jag klarar mig. Nice. Som sagt, man kan trycka på bjällran så man får en direkt notis när det kommer nytt material. För det vill man ju absolut inte missa. Och sen så kan man ändå kolla in våran Instagram. Länk och sånt finns här nere i beskrivningen. Så kommer vi ses i ett helt nytt avsnitt. Nu tror jag körde för långt. Ja, men i nästa avsnitt då ska jag ta mig till hamnen och se vad som händer där. Det kommer säkert bli riktigt, riktigt spännande.
Vi ses i en helt ny video till nästa gång. Du gör som fattar. Hej då!